Hejsan och välkomna tillbaka till ännu en vlogg. Alltså jag har så mycket att berätta. Ett, jag bar ju upp en del av utemöblerna häromdagen som ni fick se. Och då råkade jag tappa nycklarna till förrådet och vår brevlåda. Så har vi varit av med dem. Och då hade jag lite livskris för att jag blev av med dem och för att jag inte kunde ta upp mina grejer. Och så här, hela projektet där ute blev bara ännu längre. Och jag var helt säker på att jag hade blivit av med nycklarna i lägenheten. Och liksom, vem vet hur lång tid det hade tagit att hitta dem. Och jag blev bara jättestressad och bröt ihop. Men som tur, igår när vi hade varit och handlat, så när vi gick in i vårt trapphus, så på ett litet bord där som vi har bland våra brevlådor, så låg våra nycklar där. Så jag måste ha tappat dem någonstans i trapphuset när jag bar in och ut på grejerna från hissen. Och så är det någon annan som har hittat dem och lagt dem där, så tack så mycket. Så jävla tur. Så igår så tog jag och Sebbe upp ännu mer av utemöblerna. Och jag har så här börjat göra om dem lite, jag kan visa er. Det står två delar här. Och det här är sittdelen. Ja, som behöver sågas av en bit. Jag vågar inte såga mer igår för det börjar bli ganska sent. Och jag behöver använda elsågen och det låter väldigt mycket. Så jag bara tog in det och ställde det här. Fan, jag glömde ju ta in det igår. Skitsamma. Men det jag gjorde helt igår i alla fall var att jag sågade bordbiten. För att den har ju liksom varit lika stor som de här. Så jag sågat av den. Satt om hjulen så att bordet är så här mindre. Så att det faktiskt fick plats här. Och sen den sittplatsen som är där inne, den ska liksom vara här. Så att det liksom blir så. Som ett L. Och det här ska ju också laseras med samma lasyr som allt annat. Så att det håller bättre. Och allt liksom ser likadant ut. Sen min tanke typ nästa år är att köpa bord. Och två stolar som vi kan ha här så man kan sitta och äta. Det tror jag har varit jättemysigt. Och sen så vill jag ha något liksom solskydd. Antingen parasol eller någonting. Men jag tänker att vi fortsätter med sågandet sen. Jag och Sebbe ska iväg nu på förmiddagen som ni ska få hänga med på. Men efter det tänker jag att jag ska såga färdigt själva sittdelen. Sen behöver jag lite kolla vad det ska vara för väder imorgon. Men annars kanske jag kan börja lasera någon av delarna också. Vi ska äta på Roys mat och bar som ligger lite längre fram här i hamnen. Det fanns absolut inte en endast plats på det här stället. Det var frysat både ut och inne. Så nu ska vi se om vi kan hitta något annat. Ja, det var inte så bra. Om ni ska äta i Helsingborg så ät inte där. Det var liksom, som jag sa till Sebbe, det var bara så här frysmat som de hade varmt upp liksom. Och jag uppskattar inte det jättemycket om jag går på restaurang. Så det var lite tråkigt. Men nu ska vi äta en glass i alla fall så blir man på lite bättre humör. Det blev utoglass, mjölkchoklad, eller päramjölkchoklad och sen så tog vi himmajord. Himmajord. Typ pekannötter och marshmallows och något annat. Mjölkchoklad päron är den bästa glassen som finns, va? Ja, vi vågar inte testa någon ny efter att vi testade en dålig restaurang. Så vi tog den vi visste. Jo. Ja. Mm. Kolla mitt hår. Totalt förstört och jättefrissigt. Det är så hög luftfuktighet. Alltså, jag dör. Känns som vi är i en tropisk regnskog. Alltså jag är fortfarande så jävla besviken på vår lunch. Jag var så taggad liksom så här. Jag hade tagit på mig fina kläder och gjort mig fin. Och bara, åh, vi ska på en liten date. Vi har ändå planerat det här
ett tag och vi hade då valt ut den här restaurangen som vi skulle gå på. För så jag bara ätit där en gång innan och han sa att det var jättegott och så. Och så tänkte vi, men vi tar en liten lunch där för det kan vara trevligt. Och liksom så här mitt i veckan, vi tänkte inte att det skulle vara så jättemycket folk där. Och så var det fullt. Och så går vi till det sämsta jävla stället man kan hitta. Alltså det var så dåligt. Det var väldigt tråkigt. Till lite roligare grejer. Jag har köpt lite nya böcker. Jag tänkte jag skulle dela med mig av det till er. Akademibokhandeln har så här 4 för 3 på typ alla deras pocket. Och jag köpte ju 4 stycken för typ en månad sedan. Men jag har ju snart läst ut alla. Så jag behövde ju liksom fylla på. Och sen så håller jag ju på att läsa en serie just nu. Så jag behövde ju köpa de sista 2 böckerna till det. Och så tänkte jag att jag skulle passa på att köpa 2 till nu när det var det här erbjudandet. Jag köpte Nybyggarna av Vilhelm Moberg. Jag har ju läst Utvandrarna. Är nästan klar med Invandrarna. Och då är det här den 3:e boken i det här följet. Och sen så har vi den sista. Och det är Sista brevet till Sverige. Och ännu en gång. Alltså de är så fina. Och sen en sak som jag har märkt nu när jag har läst böckerna. Är att så här, det ser ut som det är broderat så här på utsidan liksom. Men om man öppnar dem så ser det ut som att det skulle vara baksidan av broderiet liksom. Det tyckte jag var en snygg detalj. Den här var jag lite så här på jakt. Efter, för att jag har fått upp den här massa på TikTok, att den här skulle vara bra. Det handlar typ så här om en robot och så typ så här relationer till människor och så här. Och jag tyckte det lät intressant. Klara och Solen. Alltså alla böcker känns så himla korta och tunna nu liksom efter de senaste böckerna jag läser liksom så här tjocka. Så allting känns så himla lite om det. Ja, alltså det här är ju ändå, hur många sidor är där i denna? 304 sidor. Det är liksom ändå ganska mycket, men jämfört med 600 sidor så är det ju... Oj, nu sprack jag på här. Så är det ganska lite. Men vi får se, alltså jag tror nog ändå att det här är en bok som jag kommer tycka är bra. Och sen den här var bara så här i farten, i affären. En katts resedagbok. Och det skulle handla då om en katt som reser. Över Japan. Och det känns som att det här kommer vara typ en jättesorglig bok. Så jag är typ inte taggad på grund av det. Men det lät ändå som någonting som jag skulle tycka var bra. Så vi får se. Jag får återkomma med vad jag tycker om den här boken. Jag är lite spekulant på några andra böcker. Men jag ska åka till GKs alldeles strax. Och jag vet att de böckerna finns där. För att de är ganska nya. Och de har mycket så här pocketböcker. Typ ganska mycket så här nyheter och så. Så jag vet att de finns där. De var till väldigt bra pris. Så jag tänkte jag sparar de inköpen till när jag är på GK. Och så kan köpa dem där. Och många av dem var såna här böcker som många av er hade rekommenderat att ni tyckte om. De tänkte jag att jag skulle köpa in där. Och sen nu när jag var på Akademibokhandeln så tog jag såna här som liksom... Ja, inte så här jättemainstream. Alltså det är så varmt idag. Alltså så extremt varmt. Jag tog på min så här kavaj liksom. Men ja, jag skulle nog ha lämnat den hemma. För det är väldigt, väldigt, väldigt varmt. Jag är typ så här lite halvt sugen på att åka till stranden. Jag vet inte. Vi får se. Jag behöver i alla fall såga lite på... balkongen nu. Jag måste i alla fall få det gjort innan jag bestämmer mig för vad jag ska göra mer. Här blev det. Jag fick liksom såga av hela den här delen här. Och sen den som står ovanpå, den får faktiskt plats. För att den är ju liksom ovanpå det där. Så jag behöver bara bygga lite fötter att sätta och stödja upp den plankan på. Och sen även ovandelen. Och så har vi bordet. Sådär. Så blir det så. Det blir fan bra. Så ska jag
börja lansera allt det här imorgon och tänka ut någon plan till fötter. Jag har ju massa såna här småbitar kvar. Här ligger hur mycket som helst. Och sen så har jag även kvar ganska mycket virke här. Så jag kan ju lätt bygga ihop någonting. Men ja, men det var ändå skönt att den fick plats, alltså den översta delen, utan att behöva såga till den, för att det var ganska jobbigt att såga. Men jag tror fan att det kommer bli skitbra. Ska vi provsitta kanske? Ska vi det? Jag känner för det. Ja! Jag ska byta om till lite svalare kläder. Så kan jag faktiskt sitta där ute och läsa lite. Jag var ju lite sugen på stranden, men jag orkar typ inte ge mig iväg mer idag. Det tar ju så jävla mycket energi att åka buss och sånt här. Ska du provsitta? Här kan du ligga hos mig ju. Känner du igen doften? Ja. De här har du sovit på innan. Nu kommer Simon också. Kom här! Hopp upp! Hopp upp! Simma! Hopp upp! Ja! Vad duktig! Hej! Luktar gödsel. Ja. Luktar skit. Hej! Det är mysigt. Ja. Vi har gjort oss lite kvällsmat. Det blev baguetter. Vi orkar inte direkt laga någonting. Och jag har inte gjort matlådor nu inför denna veckan. Jag hittade en grej i garderoben som faktiskt var väldigt hjälpsamt. Nämligen en sån här stång och såna här. Så jag tänkte ju faktiskt att jag skulle sätta upp den typ allra högst upp i skåpet. Men jag vet inte riktigt om jag ska sätta det i det skåpet eller i detta skåpet. Alltså jag har typ så här sorterat in det ganska bra här. Så jag vill typ så här låta det vara. Det är typ lättare att flytta över det här. Och sen bara organisera om det här sen. För att vi har också hittat fler såna här trådbackar och såna här till. Som jag tror kan funka till det här skåpet också. Och då kan jag liksom sätta in de här. Och så kan vi flytta in den här sen till garderoben kanske. Får se lite. Men jag tänkte jag börjar på med den här stången. Alltså jag hatar så här. Ni vet, man börjar rota någonstans och sen så blir det bara tusen andra grejer som hamnar på något annat ställe. Och det blir fan inte bättre. Men jag behöver bara ta en dag där jag inte filmar och inte har någonting att göra och bara får det liksom gjort då. Så tar vi sången. Och som ni säkert förstår så vill jag ha en till sån där stång som liksom sitter här så att jag kan hänga resten av jackorna där. Och så ska det här ut härifrån och in i det skåpet istället. För det är egentligen inte så mycket saker som är här. Det bara ligger liksom hull om bullar och då tar det ju tusen gånger mer plats än om man organiserar det. Det är det här kvar, så det är inte super mycket. Så jag behöver ta mig typ till Hornbach eller någonting någon dag och köpa sådana där jag kan sätta in i sidan och någon typ av stång. Så blir det skitbra, så har vi löst problemet med jackorna. För jag har haft lite så här dilemma om var fan jag skulle ha jackorna. Jag pratade lite om ett tag att jag skulle så här typ sätta upp ett hyllsystem här med galgar och hänga jackorna här och sen har gardiner för här, men efter att jag har hängt upp gardiner i badrummet för vår hylla där så har mitt hat för gardiner istället för liksom typ skåpsluckor
Hatet har blivit ännu starkare än vad det var innan. Jag har sagt innan att jag tycker det är så jävla fult. Sen jag gjorde det där så tycker jag det är ännu fulare. Och det är så jävla opraktiskt och jobbigt. Det är alltid i vägen. Ja, så jag vill absolut inte göra det så. Men sen så hittar jag ju flera av de där trådbackarna. Och jag hittar stången. Så tänkte jag, ja men då får det här, den här garderoben vara liksom jackgarderob. Och så får det vara så här förvaring och städskrubb här. Och så bara så här försöka optimera platsen så mycket som möjligt i det här skåpet. Sen, någon dag under Sebbes semester, så ska vi åka på second hand och leta efter ett skåp. Och det skåpet ska jag få stå här. Jag ska ta ner den här hyllan och bara så här fylla i hålen och måla över där. Och sen tänker jag att det skåpet får stå här. Och i det skåpet tänker jag att vi ska ha lite så här allt möjligt som behöver batteri. Som behöver komma i förvaring. Vi har ju 1, 2, 3, 4, 5, 6 flyttlådor som står här mitt framför mig. Som är fyllda med massa grejer. Och mycket av det som är här var sånt som vi hade i byrån. Som vi hade i hallen. Men den har vi inte hallen med för här är inte plats för en sån. Den står ju i vardagsrummet nu. Och där har vi andra saker. Men ja, det är skåpet för att vara lite så här allt i allo. Och typ lite så här hallgrejer där i. Ni vet sånt där skit som man har i en hall liksom. Och sen kanske även lite av de grejerna som nu har varit i de här två garderoberna. Om inte riktigt allting får plats i en garderob så finns det skåpet liksom. Och sen den här väggen här ju. Den här ska jag ju måla för att jag tycker den här tapeten är gräslig. För jag har typ ett epilepsianfall varje gång jag ser det. Så den här ska jag ju måla vit. Och sen så ska jag ju även hänga upp vår stora spegel här. Så jag tänker det kommer att bli fint liksom. Den här stora spegeln. Och sen när man då tittar även i spegeln så ser man också det här fina skåpet som kommer att stå här. Så jag tror det kommer att bli jättebra. Och jag hoppas att vi kan hitta något som vi tycker om. Jag tänkte att jag skulle passa på nu när Sebbe faktiskt är ledig. För då är vi två stycken liksom som kan hjälpas åt att bära in skåpet i bilen. Och skåpet kan inte vara allt för stort för det måste få plats i vår bil. Annars får vi liksom inte hem det. Ja, vi får se hur det går med det. Jag hoppas vi hittar någonting som jag gillar. Jag ser bara fram emot att liksom så här med komma i ordning i lägenheten. För här ser jag ju för jävligt ut. Alltså det här med en video i veckan som jag har haft i augusti nu. Alltså det är inte bra för mitt psyke. Alltså så här, om man lägger upp en vlogg i veckan. Då tycker jag att den vloggen liksom ska vara, alltså typ en så här recap av typ veckan som har gått. Att man så här filmar flera dagar i en vecka liksom. Och att man liksom så här får hänga med på massa olika saker. Och att man så här får se mycket på en gång. Och att det är en längre vlogg. Och att allt det klipps ihop till en vlogg som kommer en gång i veckan. När jag nu så här ska uppdatera en gång i veckan så känner jag att den vloggen som jag uppdaterar mig behöver vara liksom något sånt här jättestort och fantastiskt och det måste hända jättemycket och jag måste visa er en massa, jag måste göra massa saker på en dag och jag måste prata om massa roliga saker och intressanta saker och alltså så här, jag känner verkligen att bara för att det liksom bara kommer en vlogg i veckan. Så känner jag att jag behöver liksom lägga allt på den vloggen. Och den behöver vara skitbra för att det är liksom så här, det är den enda uppdateringen. Och det är liksom så här min enda chans att släppa en video den veckan som det kan gå bra för. Och som många vill se på. Och alltså jag får så jävla prestationsångest. Och jag känner bara att det jag filmar är så jävla dåligt. För att det kommer, alltså det når verkligen inte upp till mina förväntningar på vad det skulle kunna bli. Men liksom det är omöjligt att få ihop så mycket bra saker på en dag. Så jag gillar verkligen inte det. Alltså jag tycker om så som jag har gjort. Att jag har lagt upp två vloggar i veckan. För då är det liksom, det känns typ mer personligt. Och det känns mer som att, ja men då får ni liksom så här, ni får hänga med under en dag. Och det känns liksom mer som att det är, jag vet inte. Jag gillar det bara mer. Och jag har heller inte så här lika höga krav då.
För då känns det mer som att det ska vara mer av en chill-vlogg och inte att det ska vara så här ett jättestort mästerverk. Så jag bara har så här haft så jävla mycket prestationsångest av vloggarna jag gjort på senast. Och det har typ bara så här slutat i att jag typ inte vet vad jag ska göra och det typ inte alls blir bra och jag gör typ ingenting överhuvudtaget. Och ja, och sen när jag liksom så här klippt ihop vloggarna så de har blivit typ så här 20 minuter långa och jag bara, det här är inte alls vad jag ville. Jag ville göra en längre vlogg, jag ville ha mer innehåll, jag ville göra mer saker, jag ville göra någonting roligare och så har det inte blivit det och så har det bara blivit dåligt och så har jag bara blivit lite jättebesviken liksom. Och sen så känner jag mig jättedålig för att jag inte producerar så mycket som jag vill att jag ska göra. Nu känner jag så nu igen också bara, alltså det här blir inte bra, den här vloggen blir heller inte bra. Den här dagen blev inte alls som jag hade tänkt mig. Oh. Och jag ville så här också, jag vill ha typ några bilder som jag kunde lägga upp på Instagram för att jag är så himla dålig på att uppdatera där. Jag lägger typ bara upp mina, alltså såhär, videos som jag har gjort, shorts till YouTube lägger jag bara upp på Instagram. Bara för att, och så har jag bara uppdaterat med det och typ inga bilder på hur länge som helst. Och så uppdaterade jag typ förra veckan och så ville jag fortsätta uppdatera och så tänkte jag, jag skulle ta bilder idag när vi åt lunch, men vi åt frismat till lunch. Det var inte ens lönt att ta en bild på restaurangen liksom. Jag vill inte ens minnas att vi var där. Så nu har jag inga roliga bilder att lägga upp och jag bara, och jag är inte färdig med shortsen för datorn funkar inte. Och jag känner bara att jag har världens otur med all teknik och alla mina idéer som jag har går lite åt helvete. Blir inte riktigt som jag tänkt mig. Oh, så jag hoppas att det vänder snart. Och ni vet hur det är när man så här blir stressad och så blir man trött och så försvinner all kreativitet och man har så här inte ens tid till att liksom bli uttråkad och när man inte blir uttråkad så går det heller inte att få några bra idéer. Så det är bara sånt jobbigt kretslopp som bara fortsätter gå och så blir det aldrig bra. Men skitsamma. Vi får hoppas att det här är den sista dåliga vloggen. Och så hoppas vi att nästa vlogg blir bra. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen i alla fall, även fast den sög. Så ses vi i nästa igen. Förhoppningsvis. Kom tillbaka. Hej då.